gitarr. Den jag kommer inte ihåg vart jag köpte den, men jag tror jag fick den av någon. Det var ingen bra gitarr. Men jag tog med mig min första gitarr och åkte till Paris. Det här var väldigt länge sedan. Jag var runt 20. Och där blev jag gatumusikant. Det här var nog ett av mina bästa år i livet. Jag fick lära mig den morgonskolan. Det var inte helt rätt. Man fick gå ut och spela för att få ihop till sitt lilla hotellrum. Och jag kunde inte spela speciellt bra. Jag kunde 3 ackord. Och det var knappt. Men jag blev tvungen att lära mig att spela. Så varje dag gick jag en timme med någon som kunde spela då, som det gjorde det hela tänkare. Så gick man ut där. Och den julen när jag var där så var vi musikanter från hela världen. Och vi var nere i tunnelbanan. Och det här glömmer jag ju förstås aldrig, för det är ju sånt där som man minns. Det är svårt att glömma det. Och då kommer jag ihåg att jag tänkte så här. Här sitter vi människor från hela världen och alla spelar olika instrument. Och någon spelar bara på de här stolarna som fanns där. Vi hade ju inte så långt som pengar om oss. Men musiken förde oss samman. Och sen är det så här i livet, ni vet, cirklar öppnas och cirklar sluts. Och igår så köpte jag mitt första durspel. Samma punkt. Jag kan inte spela. Men jag satt hemma hela kvällen som en tok och höll på med det här durspelet. Det är enradigt och jag känner mig som en gammal spelman från början av sekelskiftet. Nej, det gjorde jag ju inte, för jag kunde inte spela, men jag känner mig i alla fall ganska gammaldags. Men nu har jag provat den, så nästa raknastämma. Då vet man ju inte vad jag kommer med här. Och så då hoppas jag att jag får spela med någon av det, för jag kommer ju att börja gå också. Kanske jag tar med mig på invigningen, men jag törs inte lova för mycket. Men så är det. Är ni redo för att ha en härlig raffnadsstämma nu då? Ja!